Hallå där alla gasmasker, fläktar, demoner och väggar och tak. Nu är jag i en gammal lada utanför Lövsta slott. Och jag hittar en... Jag är inne i den gamla ladan. Och här står en gammal vagn. En riktig från 1800-talet ser det ut som. Den verkar riktigt fin. Så. Så där ser handtaget ut. Så här ser det ut här inne. Man får inte sitta här. Jag vet inte om man ska öppna. Oops. Så ja, ta det lugnt. Ta det lugnt. Så ja. Så ser det ut här inne. Ganska enkel. Den är trevlig och fin. Så. Så. Här har vi en lite annorlunda. Den var fin. Jag tror alla de här är från 1800-talet faktiskt. De är riktigt, riktigt gamla. Det är därför man inte kan sitta i dem, för de kan vara lite ömtåliga tror jag. Men den var trevlig. Ja, vi satt i. Titta, jag ska filma här bara. Det är fruktansvärt varmt. Det är på riktigt 30 grader ute. Så. Ska vi gå upp till slottet nu och kolla? Nu går vi här till Lövsta slott. En sån där vagn som vi såg där inne, den skulle vara trevlig att ha hemma. Typiskt 1800-tal. Det är trevligt. Och så är det en latinsk skrift uppe på slottet. Det är trevligt. Ett fint slott det här. Lövsta slott. Vi går in här. Nästa bildsal. Okej, vad är det? Jag vet inte om man ska gå in här, men jag skulle bara kolla. Ja, det ser ut som det ska vara någon fest här eller någonting. Något fuffens verkar vara här i alla fall. Ja, jag vet inte om vi bör vara här inne nu. Så. Men trevlig dörr i alla fall. Den var inte dum, men sån skulle man ha hemma. Här hänger fasadflaggan och vajar i vinden.